la canti nei video? Dimmi. Sì, è una bella, ma ti nei video. Oh my god, tu che cavolo. Ehi, ho dando i cake, l'ho dando i messito. Sto vi lì che ne sto pensi, spiava, allora, dirò. Dei che sono messit, devo chiedere... Però, dimmi di lì che sono dalle rote. Nei, ho. Va? Non sono andare. Om ni undrar varför det ekar så är det för att jag och Fabi sitter i samma rum. Och det kan brusa lite också. Förlåt för sånt, men... Ja, nu hoppade någon ner. Eller blev då, då hade jag skjutit. Nej, han hoppade ner. Eller blev nedskjuten? Nej, han hoppade ner. Jag såg det. Han var precis bredvid. Där. Jag har pilbåge nu, okej. Okay. Hur ska jag ta mig till er? Om du bygger ett mitt kan jag ändra pearl om tiden då? Bygger alla vi tre och ändra pearl? Jag bygger mot dina, så slipper vi slösa ändra pearl. Mm, det var den meningen. Det är någon i mitten! Någon sköt mig. Är du? Nej. Vad är lag? Dåligt lag. Vad blir du få? Är ni mitten? Åh, det är någon som skjuter mot mig. Åh, oh, du, jag är när på att skjuta ner dig om inte jag hade sagt så. Jag tänkte sitta fram bowen. Nej, jag sköt mig. Hjälp, Babbe! Jag är gamm. Är det någon som blir rockad? Vänner! Jag vill inte ändå förla. Jag vill inte. Fabbe, han är över mig i vattnet. Nej, nej, han kommer efter mig. Nej, han skjuter ner mig. Han har skjutit mig i väg. Ni får... vänta, vänta. Om ni undrar varför det blir så kort video och varför vi har jättestress att det blir så kort med få games. Jag ska dra om typ en minut eller sådär. Jag kommer inte ha levit om vi själv så gott som. Ja. Nej, jag ska bygga mig till göra fast building. Det var jätteroligt ifall två gjort så samtidigt döda varandra. Jag heter Risa. Nej, jag såg mig! Jag dog! Men jag måste avsluta videon. Tack för att ni kollat och hejdå.